pengar. Vad fan? Det är nog bäst att du får på dig på andra byxor. Och ska jag få dem ifrån? Prova. Var har du fått dem ifrån? Till byxorna. De har fått med pengar. Jag har fått ett par magiska guldbyxor. Fattar du vad det här betyder? Vi kan köpa precis vad vi vill! Har vi någonsin kunnat köpa något? Fått något gratis? Nej, just precis. Vi är faktiskt värda det här. Det verkar som att vi har fått in något virus i datorerna där uppe. Hela landets bankvalv håller på att tömmas. Det viktiga nu, spåra alla försvunna sedlar. Gå igenom alla övervakningskameror. Fattar du vilka summor det är då? Det ser som jag fått byxorna av en anledning. Du måste förstå att det här är mycket större än du tror. Var är pojken? Jag har något som du vill ha. Du har något som jag vill ha. Du tog pappa. Det här kommer aldrig funka, va?